Avstå från att vistas i och det är klart man kan alltid fundera på om det var det bästa att göra. man skulle avstå från att vistas där. Jag har gått rakt in i butik för att se till att få en, en klocka lagad. Det var jag gjort och så får alla döma efter det. Men i och med att du inte säger här att det var fel agerat. Öppnar inte det upp för att allmänheten tolkar de här råden med, med det tillägget att... Avstå från att eh, träffa fler än åtta personer så länge det inte är trångt. Då kan du träffa fler. Avstå från att eh, umgås i en mindre krets. Nej. Eller umgås bara i en mindre krets, men umgås med vem du vill så länge det inte är vi, trångt. Vi, vi, ska alla, vi, ska, vi, vi ska alla hjälpas åt. Vi ser till här i regeringskansliet att det är många som arbetar hemifrån. Jag har betydligt fler eh, digitala möten nu än vad jag någonsin har haft och det är för att vi ska se till att eh, inte träffas. De möten som ändå hålls, de hålls med eh, avstånd så att vi inte ska öka på eh, smittspridningen. Eh, personligen så har ju familjen sett till att ändra, ändra våra vanor så att vi träffas utomhus. Vi förutom min hustru och jag så träffas vi utomhus. Jag har dragit ner betydligt på eh, besök i både butiker och restauranger. Överhuvudtaget se till att där jag eh, är i, i en inomhus så, att säga, så ska det också vara smittsäkert avstånd. Och så har det varit vid de tillfällen där jag har varit. Men det är övrigt har jag dragit ner och ändrat mitt beteende precis som så många andra människor har gjort. Och det ska vi fortsätta göra så klarar vi av det här. Men har du agerat helt rätt här skulle du säga? Det, jag har gjort en tolkning av vad jag tycker, vad som är rätt. Ja. Och därför så har jag dragit ner på mina besök. De besök som har gjorts i exempelvis en butik, så jag har jag gått rakt in i denna butik, gjort det är det som ska göras med behörigt avstånd från andra, gått rakt ut för att se till och inte vistas i någon, någon galleria. Utan gå rakt in i butik och rakt ut med behörigt avstånd.